Jag har gått ut i drag en gång i Umeå på Take Queer på Droskan för typ, jag vet inte hur många år sedan, 7-8 år sedan. Men jag har aldrig giggat, jag har aldrig uppträtt där i drag. Det hade varit jättekul, jag vill jättegärna komma till Umeå och köra. Vad gör du en vanlig dag? Äter massa mat och tittar på The Simpsons. Eller styla peruker, eller går och shoppar, eller umgås med min pojkvän, eller ja, går ut och tar en öl. Om man har en scenskräck och man vill bli drag queen, övervinner man det? Man får se det som att man går in i en karaktär, tror jag. Att man liksom... Det är inte jag, det här är någon som jag spelar. Och den jag spelar är väldigt självsäker. Det är som att man kopplar ifrån sig själv och man blir den här andra personen som är självsäker och älskar att vara på scenen. Men det är jäkligt svårt att hitta till den stadiet där man kan känna så, men det kan funka. Man kan försöka tänka att det är inte jag, det är min dragkaraktär som är på scenen. Är du i England nu? Ja, det är jag. Älskar din ögonskugga, tack så mycket. Det är lite röd-orange och sen så är det lila som har blandat in. Oh, it's so nice to come on live and see so many nice people leaving comments and questions. Hur ser backstage ut? Kan du visa? Okay. So the question was, if you don't understand Swedish, can you show the backstage area? So we got, this is what it looks like. It's a bit messy right now, but we're gonna clean it up before we leave. But loads of costumes hanging, and then more costumes, and it's just like behind this black piece of fabric, there's boxes and boxes of props and costumes and... Vad är det nu? Jag är backstage i Liverpool på min show. Du är grym, tack! Önskar att jag kunde sminka mig som en drag queen. Kör hårt! Lek med smink! Smink är kul! Nej, men jag tänkte mest bara komma in och säga hej, så jag kanske borde gå snart. Jag tror jag ska åka hem snart. Ja. Kan du göra en show i Borlänge? Ja, om någon vill ha mig i Borlänge så är det bara att höra av sig och försöka boka in mig på någonting. Miss Gorgeoustastic says tits. I know, right? These old things. Tack för att du hejade på mig, Ida. Nej, inte gå. Åh. Can you pick a theme of characters for my simulator? I don't get it, Tiffany. What do you mean, pick a theme of characters? I don't get it. Oh. These are so heavy. Hur mycket kan en drag outfit kosta? Det är ju väldigt olika. Om man som jag ofta går på second hand affärer och köper, så kan det vara väldigt billigt. Eller så kan man be någon designer sy upp en outfit, då kan det vara väldigt dyrt. Så det beror ju helt på vad för typ av kostym man vill ha och vad typ av outfit man vill ha. Har du någon gång varit i Uddevalla? Inte vad jag kan komma ihåg. Okay.
Alright, my lovely friends. I am gonna depart from this live now. I need to go and finish off this event. Thank you so much for joining me. I just wanted to go live with these breasts so you could see. Well, so you could just look at them and enjoy them. I'm enjoying them, even though they're very heavy. I'm having a lot of fun with them. So, thank you so much for watching, and mwah, love and all the kisses in the world to all of you. Bye-bye.